Genom historien är det få nationer som lyckats i fältslag österut. Redan på vikingatiden och under hela medeltiden drog Svea kungar i krigståg mot öster. Expeditioner som vanligtvis slutade i flykt och vanära. Gustav Vasa drog med flera tusen man i krig mot Ivan den förskräcklige. En ny gräns skulle dras mot Ryssland. Kriget blev ett fiasko. Men det största nederlaget på östlig mark inträffade 1709 på just den här platsen, i Poltava, nuvarande Ukraina. Nästan exakt 300 år senare spelar ödet Sverige ett spratt. Svenskarna är tillbaka i Ukraina under något fredligare former. Nu skrivs ett nytt kapitel i svensk historia.